helt på andra astrologin. Jag är på friskis nu faktiskt med just Andreas, Karin och Rasmus och Karina och Lisa. Ovanligt, men ändå. Jag är på friskis nu och jag har rast. Faktiskt, jag har asroligt med just Andreas och Karin. Men Karin är världens busigaste. Faktiskt. Och jag tycker påskmust faktiskt. Säger att nu på lördag så är det ju såklart vårpassar för min del. Men också Lidköping för bröderna Rångdal. Det är det ena, det andra menar jag såväl. Men sist är det vlogg så här. Var faktiskt i förutom igen. Väldigt tidigt på morgonen faktiskt. Det hör ni Karin. Ursäkta, alltså så här är det att nu på lördag så smäller det faktiskt jag. För jag ska till vårdbasaren faktiskt. För igår så pusslade jag till just till vårdbasaren faktiskt. Och det har jag sett till och med. Igår så pusslade jag, tänker nu här. Jo det är det. Jag går på vippen nämligen. Och vi i vippen pusslade just till nu på lördag faktiskt. Så det är idag sitt tittat med. Vi som går i VIP pysslade i, ja, ungefär så blev det faktiskt. Vi bjuder ju fast igår faktiskt. Vi pysslade till det, nämligen inför det. Så vi då sitter till med bara en sån sak faktiskt. Vi i VIP pysslade inne för vårbasaren som äger rum på lördag. Så missade den här vloggen. Och så är det att i vanlig vlogg det här gången är väldigt spritt faktiskt. Nu är det på riktigt faktiskt. Jag har varit i Lidköping tidigare och kämpat. Det blir en annan vlogg på det. Faktiskt. Och det är bara för att jag har varit där. Det är bara för att jag cyklade ju Dresin den gången. Och till Bengtsfors. För Bengtsfors ligger ju i Lidköping såklart. Så det är därför egentligen. Så jag har kämpat där. Och jag har också varit i andra ställen också. Inte bara Lidköping. Jag har också varit i Kolmården som ligger i Norrköping. Och även, jag har också varit på Borås djurpark bland annat också. Det är ytterligare vloggar på det bland annat. Och så blir det en massa andra såklart också. Självklart. På tal om Köping och det. Och jag kom på en annan sak. Amy Diamond, däremot artisten, kommer från Jönköping. Faktiskt. Hon bor i Jönköping med sin familj. Hon har engelsk pappa faktiskt. Jag vill hitta andra vlogg på det också. Självklart. Men den här vloggen är ju som igår faktiskt. Vi som går i VIP pysslade in, vi i VIP pysslade in för vårdpassare som äger dem på lördag faktiskt. Så missade den här vloggen. Och nu ska jag fortsätta och njuta och ha roligt med de här två. Andreas som har gått med tidigare bland annat på Knappgårdsskolan. Det är det ena. Och Karin som har känt ganska länge också. Nu ska jag bara ha kul här och roligt såklart. Karin är väldigt busigaste. Så om ni vill se mer om mig så kommer det självklart. Faktiskt. Så missade den här vloggen nu. Om igår faktiskt. Så missade den här nu. Nu ska jag dricka vid påskmust här. Och det sitter också att passa på sig också att förut, alltså nyss så kollade jag just på den videon faktiskt. Som jag har kvar att göra nu faktiskt. Jag kollade på den videon nämligen. När Rångdal pratade, när tvillingbröderna Rångdal pratade just om lördag, fast för deras del, nämligen då, om just Lidköping, faktiskt, då. Men den här gången är om mig, faktiskt, den här gången, för att den här vloggen är offentlig, passa på sig den nu. Den här är inte privat, nej, är det inte. Det är inte privat vlogg, den är inte om Rångdal, nej, är det inte, utan... Det här vloggen är inte privat. Det här är en offentlig vlogg. Passa på att säga faktiskt. Så det är inte någon privat vlogg om Rångdal, om Lidköping att göra. Nej, det är det inte. Utan det är om igår, om mig faktiskt. Så den här vloggen är offentlig faktiskt. Om mig själv faktiskt. Från igår faktiskt. Det är därför jag hade målat färg på mig. För jag har lite, så mycket, en pyttelite har jag. Där. Pyttelite där om ni ser. Där är lite grann från pisslet till igår. Du vet ju bara att jag pissat en val. Det är nu på lördagen. Men. Så nu ska jag faktiskt lägga den här vloggen. Snart, och inte snart ska vi gå ut till Växterum igen.
faktiskt. Så missar ni det här nu och kommer med självklart en till sommarlag och annat. Och inte bara det. Jag kanske gör en sån här video en gång tidigare med Kitty en gång. Sån här livesändning typ på min Insta också. Just om, kanske lite grann om imorgon. Eller lite grann, jag måste alls säga. Lite grann om lördagen. Pyttelite, inte så mycket, bara pyttelite. Och så ska jag också göra om, självklart också ska jag också prata om liksom söndag också. För nu på söndag så ska jag iväg också, inte bara på lördag. Inte bara nu på lördag som jag ska iväg och de ska iväg. Där jag kanske inte sagt att jag ska åka iväg. Det blir, jag blir det faktiskt. Inte på lördag. Jag säger att både morgon ska jag iväg. Men att då är det både försvarligt, helbarhet som vanligt. Och sen är det Gråbo som vanligt igen. Och sen är det praktik. Och sen ska jag till Lerum sen. Och sen på lördagen som sagt, då är det som sagt där. Fast tvärtom, då är det först hemma hos mina föräldrar. Och sen ska jag direkt till Vippen. För då är det här vårdpassaren. Och sen mellan 10 till 1 ungefär. Eller ja. Eller det är så här 10 till 2. Faktiskt. Mellan 10 till 2. Eller 11 till 2 så jag sa fel. 11 till 2. 11 till 2. Men jag är där till från 10 till 1 faktiskt. För jag måste vara hem emellan. Och sen efter det så. Och precis efter jag kom hem då ska jag handla med mig igen. Och sen efter det ska jag hem. Så var det jag brukar göra dans och sånt där. Och sen efter det. Sen 6:30 sen, då är jag hämtad nämligen. Och sen kom hem sen, när klockan är prick 7 sen på kvällen. När TV4-nyheterna börjar. Precis, det är då som Rångdal är, som är just då i Lidköping då för början då. Det är då som Rångdal har sin spelning just i Lidköping. Så missade det. Nu på lördag klockan 7, 19:00 så kör de igång med sin spelning i Lidköping, så missade det. Ni som kom på min kanal på YouTube, kan ni gå in på Rondon här och nu på deras kanal här ovanför mig här. Du vet faktiskt, gå in på dem där faktiskt. Det heter kanal Rondon, gå in på dem och tryck på dem på deras ansikten precis just nu. Så kom in på deras kanal, prenumerera, gilla och kommentera. Och inte bara det, gå in på deras Facebook och kolla på deras videos där. Gilla, jag vet inte vad det är, gilla deras videor, bilder och kolla också på deras hemsida och boka på en gång. Både på lördag och den 8-7 i juli, så missa inte det. Och inte bara det, missa inte på vårdpassaren heller, nu på lördag heller. Och inte bara det, missa inte bowling heller. För nu på söndag ska jag åka iväg någon gång. Inte bara att vi ska iväg i tre. Inte bara att jag och Rangdor ska iväg på lördag. Utan jag själv ska iväg på söndag också någon gång. För då ska jag tillbaka till Alisås. Faktiskt, för att bowla faktiskt. Stures och käka god mat faktiskt. Så missade det. Så hela den här helgen är fullspäckad av det här. Både imorgon hemma hos mina föräldrar och sen på lördag vårdpassar och Lidköping. Och sen på söndagen är det tillbaka till Alingsås. och käka god mat och bovla. Så det är tre saker som är fullbokade verkligen. Som missar de här tre grejerna nu. Håll bäst nu hjälpa från mig och Rangdal och Andreas och Karin och resten av gänget. Så jag önskar en glad sommar. I love you och vi ses. Glad sommar.